Kan du göra My Perfect Imperfections tag? Ja, det kan jag nog göra. Det är nog ganska svårt liksom, att se vad man gillar sig själv. Men jag har hört om den och det kan jag nog göra. Någon gång. Tre bästa och sämsta egenskaper. Oj, det var en bra fråga. Jag kan väl börja med de bästa då. Men de tre bästa egenskaper är nog kanske att jag är ganska... Jag vill inte skryta någon sån här, men jag är ganska rolig. Jag gillar liksom att ha kul och jag kanske är lite avvid, men jag gillar typ grimaser och sånt där. Så det är sånt. Sån är jag. Men andra är väl att jag är ganska snäll. Jag är liksom alltid snäll mot typ folk jag precis har träffat och sådär. Och jag är väl ganska omtänksam och typ jag finns alltid liksom, ifall någon vill prata med mig eller ifall någon har det jobbigt om sig, så finns jag alltid där för att prata med. Så det är väl mina bästa egenskaper, antar jag. Mina sämsta, en är att jag kan vara ganska negativ rätt fort. Det har min mamma sagt väldigt många gånger. Att jag kanske, ifall vi ska någonstans så, jag vet inte hur man ska förklara det, men jag kan liksom se det negativa först innan det positiva. Ifall det är något förslag så jag bara, nej, jag vill göra det. Men då, så jag kan vara lite negativ kanske ibland. Så det får jag försöka jobba på. Och min annan egenskap är att jag är ganska osäker. Jag ska inte säga att jag inte har bra självförtroende, men jag är ganska osäker med kanske typ saker som jag gör eller något sånt där. För att typ ska, jag är inte sån som liksom, woho, nu provar vi det här, och så där, utan jag är ganska, jag vill alltid liksom ha allt under full kontroll och någonting så. Jag kan inte komma på en andra, men de har väl, en tredje menar jag. Men det är väl några av mina sensorer för att få de bästa, tror jag. Det var en bra fråga. Fick tänka lite där. Har du bra självförtroende? Som sagt, mitt självförtroende går väldigt upp och ner. Ibland känner jag att jag har väldigt bra självförtroende och då kan jag bara liksom, don't give a sh. Men ibland till exempel om jag ska typ prata inför klassen eller för att du ska prata inför någon stor grupp människor någonting, så det är väldigt bra, så jag gillar inte sånt. Och jag, en av mina mest vad säger man, osäkra saker är att jag blir väldigt rör i ansiktet, jag har väldigt röda kinder och det hatar jag verkligen. Så det är väl en sak som gör mig lite mer, vad säger man, gör mig lite rädd när jag ska prata typ inför stora grupper. Alltså det kan vara så att jag inte ens är nervös. Jag är helt vanlig liksom. Det är min klass, de känner mig liksom så här. Men jag blir ändå så här. Så det sjunker med mitt självförtroende lite, men jag försöker alltid att vara glad och så. Har du blivit mobbad för att vara så lång? Jag tror inte jag har blivit mobbad för att jag är lång. Inte vad jag kan komma ihåg. Jag har mer blivit liksom att jag önskar att jag också var lång liksom, att och sådär. Det är sånt tror jag att jag får istället för att folk liksom trycker ner på att jag är så lång. Men jag kan liksom inte krympa mig själv, så jag får ju stå ut med det. Det är bara att skita i det. Big Book eller H&M? H&M tror jag. Isadora eller Makeup Store? Jag säger Isadora, jag har inte testat Makeup Store. Lila eller rosa? Oj, rosa tror jag. 1D eller JB? Ja, den är ganska självklart för mig. One Direction. Smink eller kläder? Den var svår. Jag kan inte välja. Bästa klädesplagg. Alltså jag gillar mina färgade byxor såklart. Jag orkar inte hämta dem, men när jag sätter mig i mina halvvideo. Sen gillar jag också den här tröjan jag har på mig nu. Så jag kan visa den. Bara sån här. Liten tröja. Och sen har jag en sån här liten bandeau under. Så det är nog min favorittröja. Och det är också ett linne också. Men ändå. Jag gillar det verkligen. YouTube eller bloggen? Då får jag lite säga YouTube. För jag tycker det är så roligt. Randigt eller rutigt? Randigt. Grönt eller blått? Det kan inte jag riktigt välja. För mina favoritfärger är mintgrönt och turkost. Så, och nästa fråga var faktiskt favoritfärg, så då får jag se mycket av turkost. Favoritdjur? Katt. Favoritbikini? Min favoritbikini är en randig bikini som jag köpte på Ullared sist. Så ifall ni kollar min senaste Ullared haul tror jag den heter, någonting sådär. Så ser ni den där. Hund eller katt? Katt. Kubis eller Claudia? Jag får nästan säga Claudia, jag har inte tittat så himla många kubisnaglar än. Och jag tycker Claudia är rätt bra för att liksom bara vara 10 kronor. Kan du göra nageltutorials? Jag har gjort en och jag fick väldigt bra respons på den. Så tack så jättemycket till alla som har
sagt fina saker. Så jag ska verkligen göra mer nagltutorials. Tre favoritnagellack. Jag ska bara hämta dem först, vänta lite. Mina favoritnagellack ändras ju hela tiden, men det här är nog de som jag använder mest. Och det här är lite mer somriga färger, men jag brukar inte bry mig om det. Jag kan ha typ knallrosa hösten liksom. Men ett är det här, det här är ingen surprise. Det är Silver Sparkles från Isadora. Och sen mitt andra favorit är det här från Viva La Diva och är i 126. Bara perfekt mintgrönt. Och min tredje är Watermelon från Essie. Så det är mina favoritnagellack, men jag älskar alla mina nagellack. Har du gjort akrylnaglar? Nej, det har jag faktiskt inte. Jag har aldrig testat lösnaglar. Så, nope. Är du taggad för skolan? Nej, usch, jag vill inte ens tänka mig på skolan. Att gå upp liksom tidigt, jag behöver göra läxor och inte kunna slappa hemma. Vad älskar du mest med din kropp? Oj! Jag vet inte riktigt. Jag tror jag får säga min längd, för jag liksom älskar min så här kroppsdel. Minns det speciellt. Jag får se min längd så för jag. Det är kul att vara lång. Kan du göra en ny roomtour? Jag ska göra en ny roomtour. Mitt rum, jag ska inte säga att det inte är klart än för vi är ändå borta några månader nu. Men jag ska liksom fixa in lite en matta och sådär. Och sen så gjorde jag ju en roomtour för typ kanske 3 månader sedan någonting. Så jag tänkte att jag kan vänta lite för jag tror jag kommer säkert ha mitt rum så här ett tag. Så det är kanske lite roligt om jag gör det lite senare. Så. Men jag ska göra en. Är du bortskämd? Jag tycker inte att jag är bortskämd, nej. Är du nöjd med ditt pigment? Inte det typ vilken hudfärg man har. Jag är väl sådär nöjd på alltså jag har inget emot att vara lite blek. Men jag gillar inte att jag inte blir brun. Jag blir liksom aldrig brun, ser jag här. Det är ändå sommar nu och jag är inte brun överhuvudtaget. Jag blir bara brun på ryggen. Men där kollar man liksom inte på ryggen. Liksom. Så jag är väl både ja och nej. Jag tycker det är konstigt för att alla andra i min familj. De är jättebruna liksom. Min lillebror säger typ värsta pepparkakan. Och jag kommer hem och... Så det är både jag och nej. Är dina föräldrar skilda? Nej, är de inte. Foundation eller puder? Jag säger nog foundation. BH-storlek. Ja, jag förstår inte riktigt varför det är så intressant. Men ifall du vill veta så har jag 75B. Kan du göra en sminkning för oss som börjar i 7:an till 9:an? Ja, alltså just det här sminket som jag har på mig idag, det är nog det som jag kommer ha på mig typ varje dag. Så jag kan ju säkert göra en tutorial på det. Har du några tips på bra betyg? Oj då. Jag tycker att jag får själv så här jättebra betyg. Jag kanske får typ C, D eller E i de nästa. Så jag har väl inte så här jättebra betyg, måste jag säga, typ lagom. Men jag vet inte, lyssna bra i skolan, men jag vet inte riktigt vad jag ska säga till det. Men ja, favoritartist, jag får säga då One Direction. Jag gillar också Katy Perry, Nicki Minaj, Justin Bieber lite. Så ja, vilket shampoo, balsam använder du? Jag kanske borde hämta det. Men jag använder dem från Tresemme. Favorit body lotion, body butter. Vänta, det kan jag hämta. Så min favorit body butter är nog det dammigt. Det här från Nordic Cap of Sweden. Det här Vanilla Orchid. Det luktar så himla gott. Och jag har använt så här mycket redan så. Kan ju förstå att jag gillar det. Så det är min favorit body butter. Body butter. Och min favorit body lotion är nog det här I Love Juicy Watermelon. För det luktar liksom vattenmelon verkligen. Mm. Och det här brukar jag alltid ta typ. Antingen det här eller det här brukar jag alltid ta efter typ duschen. När man har raka benen och sådär. När man får lite mjuka ben. Så nu blir det det. Favorit beauty guru på YouTube. Jag prenumererar på ganska många beauty gurus och jag gillar typ alla som jag prenumererar på. Men om man måste säga en favorit är det nog Mac Barbie 07 eller Mac Barbie 07.